Vilken hemsk morgon. Jag glömde ställa väckarklockan imorgon så jag försover mig. Jag har inte fått morgonnyheterna. Jag vet inte vilket väder det blir. Min hushållerska Siri, hon har blivit sjuk. Så det är ingen frukost på bordet. Och äntligen en morgontidning. Posten har inte kommit. Tänk om man bara kunde säga till henne. Vad blir det för väder idag? Vad är det som har hänt i världen? Tänk om det kunde bli så i framtiden. Nej. Nu gör jag ett knaus till frukost istället. Jag är Maria Klinget, jag jobbar med IT. Vi vill hälsa Casimir Alfman och Capgemini välkommen. Hej och välkomna. Jag tänker prata om IT-teknik och hinder för innovation. Vad är innovation? Vad har vi för typer av innovation som har påverkan på IT? Vad vi ska jobba med. Och det finns olika typer. En av de här typerna, det är gradvisa förändringar. Man gör en innovation och sen förbättrar man den lite efter ett tag. Så att om vi tittar på en rakhyvel. Den gjordes för ungefär 120 år sedan av Gillette, uppfinningen. Den har blivit förbättrad gradvis hela tiden. Det är fortfarande ett blad i metall. Man skär av skäggstubben, fungerar på samma sätt. Nu har vi 5 blad. Och det här är ett typexempel på gradvis innovation. Min morfars pappa, han hade säkert den här typen av rakhyvel. Och jag är övertygad om att han hade känt igen sig idag med en ny rakhyvel. Så det här är en typ av innovation, gradvisa förbättringar. Och det här är något som IT är väldigt bra på att stödja. Sen har vi andra typer av innovation. Tittar vi på damkläder som var för 100 år sedan eller lite till. Det har hänt ganska mycket där. Det är nya material. Det är inte så mycket sidor och silke, det ni har på er idag damer. Det är nya tillverkningssätt och kläderna ser ut på ett helt annorlunda sätt. Det är väldigt stor skillnad. Så att tittar vi på de sidenstrumporna som man hade förr i tiden. De var jättefina, men de var jättedyra. Det kom nylonstrumpor och alla kvinnor kunde ha det här. Så det här är en typ av innovation som beror på ny teknik, nya material som gör att du får en helt annan kundgrupp. Och vad händer med alla gamla tillverkare utav underkläder? Hur många finns kvar? Kläder är ett typexempel, framförallt damkläder. Vi herrar är ganska konservativa. På ny teknik, nya material som har gjort jättemycket för hur det används och för de som tillverkar det här. Då har vi 2 saker när det gäller innovation. Det var lite gradvisa förbättringar, ny teknik, men vi har också nya arbetssätt. De som har hund och tränade hund för länge sedan är ganska hård träning. Det var mycket skällande på hundarna och skötte de sig inte så var det oftast en käpp. Hur gör man idag för att få hundarna att hoppa en komplicerad agilitybana? Jo, man kör belöningar. Och när de gör rätt så klickar vi. Gör rätt. Och till slut så har vi en hund som tycker det är jätteroligt. Och det är helt plötsligt har vi ett helt annat sätt att lära ut vad hunden ska göra. Och det är ett arbetssätt. Det har inte mycket med teknik. Jag tycker inte det här är särskilt mycket teknik. Utan det är att gå från hårda ord till belöning. Och det här är också en typ av innovation som vi får titta på. Vi har också en kombination när vi har kombinerat olika innovationer. Den här kameran från 30-talet. Men när morföräldrar filmade sitt bröllop 36 med den här. Tillverkad utav Zeiss. Jag kan fortfarande köpa färgfilm på Amazon till den här kameran och använda den idag. Zeiss idag tillverkar optik till mobiltelefoner. Det är gradvisa förbättringar. De vi tog fram en projektor, en stor duk. Det här är gammalt, det har vi inte längre. Och släppte ner och titta på det här. Det är ett nytt arbetssätt. Så att det här är innovation, olika typer av innovation och kombination av innovation. Och då är det frågan om hur påverkar det här
IT-systemen som vi jobbar med och organisationen. Digitalisering, det är ingenting nytt, även om säljarna för IT säger det. Det har funnits väldigt länge. I slutet av 80-talet då jobbade jag på ett stort industriföretag. 5 sekreterare skrev inköpsorder på skrivmaskin. Det var med karbonpapper, man till och med det försvunnit, det är så gammalt det här blocket. Vi automatiserade det här. Utifrån produktionsplaner, utifrån beställningspunkter i lagersaldon för reservdelar så gjorde vi automatiska inköpsorder. Istället för 5 personer som jobbar heltid med det här så var det en dator som skötte det. Det är digitalisering och det är 20-25 år sedan. Så att digitaliseringen är inte ny. Det som skiljer det är att vi har sociala medier till exempel. Vi har Facebook, vi har Twitter, vi har Instagram. Där det bygger på att vi har teknik, internet och alla har datorer. Och vi kan jobba på ett helt annorlunda sätt än tidigare. Så vi har den digitaliseringen som är gör samma som innan men lite fortare, lite bättre. Gradvisa förbättringar. Vi har den digitaliseringen som har kommit nu. Ny teknik och nya arbetssätt, nya användningsområden som påverkar. Det är den här digitaliseringsvågen där det är nya saker, inte gradvisa förbättringar, som är viktiga för IT och IT-organisationer, IT-system. Om vi nu kommer till IT-avdelningen och säger att vi vill ha ny teknik, vi vill ha nya arbetssätt. Vad säger de då? Nej, det kan vi inte göra. Vi har våra regler, vi har våra riktlinjer, vi har våra best practice, vi har våra standards, det får vi inte. När det gäller de här interna riktlinjerna, de är satta för att det var i en viss kontext. Och det är vi alla vana vid det. Som managementkonsult i ett internationellt konsultföretag, självklart har man en svart kostym och en slips. Det är så man ser ut. Men lågskor och portfölj, det är ingen hit när man ska ut och vandra i fjällen. Tror mig, jag vet. Man behöver helt annorlunda kläder, helt annorlunda utrustning. Och då kan jag inte gå på våran klädkod i företaget. Det fungerar inte. Så att interna regler är vilket syfte är de ska hjälpa till att göra för. Vilken förutsättning är det när vi skapar dem? Har de förutsättningar eller tillämpningen ändrats? Behöver vi göra på det här sättet? Kan vi göra på ett annorlunda sätt? Vi pratar regler och det är också risk. En IT-avdelning vill ofta inte göra något nytt för att då tar de risker. Går någonting snett, då skyller man på IT. Och det kommer långa haranger av svordomar för att IT-systemen inte fungerar. Om de ser till att allting fungerar, allting är bra, ja, det blir inte mycket klickande från verksamheten. Alla förväntar sig att det ska fungera. Och det här gör att IT-avdelningarna vill ha så lite förändringar som möjligt. Och det här påverkar möjligheterna att göra stora förändringar i arbetssätt till ny teknik. För det går fel. Man måste prova och våga göra fel lite grann utan att konsumenterna blir stora. Men då måste man ha en kultur i företag som tillåter det här. Interna regelverk, externa regelverk och riskhantering. Det är sånt som gör det svårt att införa ny teknik, nya arbetssätt och vara riktigt innovativa. Sen har vi ju teknisk skuld och problem med gamla IT-system. Oftast märker man att man har problem när det tar mycket, mycket längre tid att göra saker än man räknat med. Det kostar mycket mer att förvalta det. Vi har inte pengar att göra nya saker. Små saker strular hela tiden. Det är också en indikation på att vi har en teknisk skuld. Teknisk skuld, det kan bero på flera olika saker. Och ett är ju att den verklighet vi lever i, det har väldigt mycket teknisk utveckling. Det har ju faktiskt hänt en hel del på teknikfronten på 100 år. Eller bara 10 år om vi frågar mobiltillverkarna. Men det har också att göra med hur globalisering påverkar oss. Jobbar vi bara i Sverige eller har vi globala konkurrenter? Så att teknikutveckling, globalisering, det är väldigt ändrade förutsättningar på kraven för de IT-system vi har. Det var rätt krav en gång i tiden, idag är det inte rätt krav. Sen har vi någonting som jag kallar det slarv.
när vi gör någonting, vi har en ritning, vi slarvar, vi gör inte som konstruktionen säger att vi ska göra. Vi kanske inte har tid, vi kanske inte har resurser för att göra det, pengar. Alla som har varit projektledare vet att man tar lite genvägar. Och ju mer genvägar man tar, det adderas på den här tekniska skulden och till slut blir det för mycket. Det är egentligen att vi har väldigt mycket silvertejp i våra system idag för att lappa och laga dem. Och det här ställer till problem. Sen har vi då att vi har konstruktionsfel. Går vi till byggindustrin, jag får inte med mig något hus in eller något sånt. Men vi köpte ett hus för några år sedan som hade putsfasad. Och då var det, är det enstegs- eller tvåstegsfasad? Har man en enstegsfasad på huset så kommer det att i vårt klimat att ta in en massa fukt i onödan. Det här var best practice man skulle göra, men det visade sig att det inte var det. Och istället behöver man göra tvåstegsfasader för att slippa dyrbart underhåll. Så det här är rena konstruktionsfel. Man visste inte bättre helt enkelt. Och det är också en typ av teknisk skuld och det har vi i IT också. Problemet med IT idag som vi har är att den tekniska skulden beror både på ändrade förutsättningar, att vi har slarv, tidsbrist, pengabrist, men också att vi har felaktiga konstruktioner. Det var inte så bra som vi hade tänkt de här konstruktionerna. Och det här gör det svårt. Det som är viktigt med den tekniska skulden det är att vi betar av den lite efterhand och vi vet om den så att den minskar, så att den inte går upp hela tiden. För en teknisk skuld som bara växer, det slutar med en katastrof. Det hjälper inte hur bra ambition man har om man inte har så mycket pengar. Har man inte tillräckligt mycket med pengar för att sköta sina projekt och underhåll och göra på rätt sätt, då spelar det inte roll hur bra organisationen är, hur bra folket är. Har vi inte de här resurserna så går det inte att göra så mycket. Men då blir det hela tiden silvertejp. Vi gör quick fixes för att man inte har råd att göra rätt. Vi vet att vi ska göra rätt men vi har inte råd att göra det här. Sen har vi också det här med arbetssätt. Jag har länge jobbat med IT, tycker det är bra. Jag tror att det är många som känner igen den här boken. Det är bra att ha sina processer för förvaltning. Men IT är ju gjort för att vi ska minimera kostnader, vi ska minimera risker. Inte för att vi ska vara innovativa. Så att vi kommer in på hur jobbar man egentligen i organisationen idag med förvaltning, utveckling. Om man då har en organisation där man delar upp i väldigt många olika små team, var och en gör sin sak och sen skickar över till någon annan, då får man ganska många överlämningar. Det blir en gissningslek och man vet inte riktigt vad som händer i slutändan och tar dessutom lång tid. Som jag ser det är då att är man utvecklare så behöver man kunna verksamheten. Man måste veta vilka krav beställarna har, hur användarna jobbar, vad kunderna önskar. Kanske vad de kanske borde göra istället på ett helt annorlunda sätt. Mycket, mycket tajtare istället för att skicka över från det ena till det andra. Så att ska vi vara innovativa, kunna göra nya förändringar, jobba på andra sätt åt våra produkter och kunder, då måste vi förändra vårt arbetssätt i organisationen också. Det var ju Nobelpris och ekonomipriset gick till 2 personer, en svensk och en amerikan, som pratade om kontrakt. Och en kortfattad beskrivning är att har vi ett kontrakt som inte ger en bra nytta för båda parter så blir det ingen bra leverans. Det är egentligen självklarheten. Men hur är det idag? Oftast är det att den som vill ha minst pengar får göra det. Han vinner. Och sen ska han leverera något. Vi har jättelånga kontrakt på våra förvaltningsobjekt. Och vad händer då? Kommer de företagen som vinner de här kontrakten vara intresserade av att göra några förändringar? Kommer de intressera av att försöka ändra arbetssätt och göra förbättringar? Framförallt är det då att du har ett kontrakt,
Det är låga marginaler för de är efter den som har tagit minst pris. Det blir svårt att få en bra grogrund för att vara förändringsbenägen, att försöka säga nya saker. Jag har sett många exempel på det. Så att vi har ett antal med problem med arbetssätten. Det är pengarna, det är hur vi jobbar tillsammans, vem som gör vad. Men också det här med hur vi förhandlar upp långa kontrakt och upphandlingar. Alla de här 3 sakerna, jättebra för gradvisa förändringar, men är ett hinder när vi ska vara innovativa, när vi ska ha nya saker, när vi ska ha nya arbetssätt. Sen så pratar jag lite grann om bimodal eller multimodal IT. Är det här ett sätt vi kan jobba? Vi kan ju gå tillbaka till vårt 30-tal. Då hade man bimodal förvaltning i hemmet. Det var ganska klart vem som gjorde hushållssysslor, vem som tog hand om barnen. Man hade väldigt uppdelat på den tiden. Och vem som skötte tekniken och hade sina hobbys. Väldigt, väldigt tydlig uppdelning. Bimodal IT är lite åt det hållet. Det finns fördelar och nackdelar med bägge två här. Jag hade 2 kollegor som diskuterade i våras. Men fördelen med bimodal IT är att om man har skilda saker som ska förvaltas som inte har några beröringspunkter, då kan det faktiskt finnas en fördel för att de har olika krav. Har man 2 olika familjer så behöver man faktiskt inte hantera städning på samma sätt, för de har olika krav med. Men om man är en familj så kanske man behöver komma överens, annars brukar det bli lite diskussioner hemma. Bimodal IT, fördelarna, har man delat upp det i olika delar och har olika krav. Ja, vi vill ha samma. Vi vill bli väldigt agila, vi vill bli väldigt lätt att göra förändringar. Men vi har en stor organisation. Vi kan inte göra allting på en gång. Jag förstår dem. Det är svårt att ändra gamla IT-system. Och därför kanske bimodal under en tidsperiod kan vara bra. Nackdelen är ju då att när vi har system som är mycket sammanfogade, vi ska göra ändringar i affärsmodeller, vi ska göra ändringar i våra kundsegment, vi ska digitalisera våra kanaler. Det påverkar ju CRM-system, produktionssystem, integrationsplattformar, i stort sett allting. Att ta olika takt på de här förvaltningsområdena då, ja, men det kommer inte fungera, för det blir någon som blir bromskloss. Sen finns det också en organisatorisk personaldel av det här med bimodal IT. Och det är egentligen, vem vill sitta i B-laget och jobba med det som inte ska kvar sen i framtiden. Så det här är också sånt som påverkar våra möjligheter att bli flexibla. Det många tycker det är roligare att ha en ny bil än att renovera en gammal. Om man går upp till en ledningsgrupp och säger att vi vill ha nya system och investera för framtiden, då är det mycket lättare att få beslut att vi ska göra för nya system än att vi ska lägga ner pengar på att vi behöver 10 miljoner, 100 miljoner för att renovera någonting gammalt. Ja, men det fungerar ju. Vi vet ju också som har jobbat i den här branschen att stora program, stora förändringar som tar många år, det är svårt. Det är lätt att misslyckas. Det är lätt att vi köper en ny bil och sen dessutom ha kvar den andra och fördubbla förvaltningskostnaden. För att den är jättebra när vi ska köra snabbt. Men ska vi köra en hästtransport med den? Nej, vi måste ha kvar den andra också. Så att då sitter vi med dubbla bilar och behöver 2 garage också. Har vi en gammal bil, förr eller senare så kommer vi till ett läge när det blir för dyrt att underhålla den. Det är dags för den att gå till skroten. Så tittar vi på hus, de har ju en betydligt längre livslängd än en bil. En bil är någonstans 10, 15, 20 år. Det är ungefär som ett IT-system. Ett hus, det finns hus som är 500 år. Har man en bra grund på huset, ja, men då kan man renovera det. Och faktiskt att låta det göra olika saker och inte bara vara det var från början. Och när det gäller IT-system så är det som jag ser det att kan man renovera om man har en bra grund, det är oftast det faktiskt ett bättre alternativ och större chans att lyckas än att köpa ett nytt. Vi har bytt ut, vi har renoverat. Men det finns också en tredje alternativ. Och det är egentligen att våran IT, vi erbjuder tjänster till våra konsumenter, vi erbjuder produkter till våra konsumenter med hjälp av IT-systemet. Det kan vara så att det kanske är bättre att lägga ner de produkterna, de tjänsterna till våra kunder än att göra nya IT-system och
eller renovera dem. Det finns inte någon lönsamhet att byta ut eller renovera. För att de här produkterna är ingen som vill ha. Hur många är det som bygger nya fabriker för att tillverka film till de här kamerorna? Nej, det är inte många. Så det är en produkt som är på utdöende. Så att det här är väldigt beroende på vad du vill göra med din verksamhet. Så att de här frågorna, ska jag byta ut? Ska jag ha kvar det och renovera det? Eller ska vi lägga ner det? Det är ingen IT-fråga. Det är väldigt beroende på IT-systemet. Så det är IT som har kunskapen. Men det här har väldigt stor verksamhetspåverkan. Så därför är det här en styrelsefråga. Det är ingen IT-fråga. Ska vi byta ut? Ska vi renovera? Eller ska vi lägga ner filmning med den här? Det är frågan. Jag valde att byta ut och gå över till digitalt. Det finns de som säger att nej, vi behåller det där gamla. Men förr eller senare så kan vi inte få support på de här grejerna. Det går inte att köpa film. Går vi tillbaka till vår bil. De som har en Saab åker ut för att bildelar går sönder. Det finns inga reservdelar. I värsta fall så kan det innebära att bilen får körförbud. Bilen fungerar jättebra. En del fungerar inte. Du får körförbud. För att leverantören finns ens kvar. Så att det här är svåra frågor. Det finns inga enkla saker. Vi måste titta på väldigt mycket olika saker. Ska vi bli duktiga på innovation? Ska vi kunna förändras på ett bra sätt? Mer än bara de här små gradvisa förändringarna. Då är det både teknik, det är arbetssätt, hur kunderna hanterar våra produkter och tjänster. Alternativet att inte göra någonting, det är inte särskilt bra. Det finns ganska många exempel på företag som har misslyckats. Vi har Facit, vi har Kodak, vi har Motorola. Stora ledande företag som inte har kvar någon verksamhet eller väldigt liten verksamhet. Så att inte göra någonting betyder att man gradvis kommer att bli mindre och mindre och mindre. Då är det inte relevant. Är det någon som har sett min Kodakron?